Tjena, tjena, ja, nu håller vi på att spela lite i Super Mario World här. Vi är First Evolution och 2. Nu kommer ni in, nu ska vi bara ta en fjäder här. Och vi ser en ny fisk och det är en blurp. Och nu undrar vad det där är för en, och kanske för hur så är det en urchin, ja, en sån där, ja, sjöborre eller vad man ska kalla det. Ja, om det bara går under här. Och det här är det jag säger, nu kommer det en massa blurps, men vi har Yoshis nu så han kan bara äta upp något sådär. Oj, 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 det där var nära, det var nära. Nu är det bara att vänta på att den där urchin ska gå in. Ja, och Yoshi kan inte äta dem. Så nu kan jag gå ut där, den där drakkronan kan vi inte få tag på nu. Så det är bara att gå upp och då är vidare. Här är det bara lugnt ner. Så det kommer lite blurps där. Så man går väldigt långsamt när jag är under vatten. Och här har vi sheep-sheeps. Ja, de är ju är som de är. Helt vanliga fiskar. Och där är nog en älvbomma som vi ska ta där. Så, då kan vi kan gå ner dit också, men jag... Nu ska vi äta lite blurp, så jag... Det är två urchin, ibland kan det bara vara en, men det är om man går ner, ja, den andra vägen. Nu bara vänta på att de ska gå upp. Så går vi ner här. Och där har vi en till fisk, det är Ripevan Fish. Ja, det är helt många fiskar som de ligger och sover, men vaknar de i kommer nära. Ja, dit... nej, det är ingen bra väg där. Det är bara en... Det är den. Så nu är det bara att simma upp här och gå vidare. Så ni ritar den drakkronan, men den här kan man inte få tag på, nej. Vi kan inte vänta på att urchin ska flytta på sig och vi har tid upp på oss. Ska vi bara gå ner hit. Ja. Ja, just det. Yoshi kan stå på dem där, men om man inte har Yoshi, ja, då tar man skada. Åh! Ja, det är tur att vi har Yoshi, annars skulle vi inte ha klarat det. Man ser det en massa, ja. Rip van Fischi och Blurp, sådär. Och här, ja. Det är en sugdex där borta, men den tar vi inte. Wow, jag bara. Vi har till att döda fisken med det blocket. Så, och nu är det bara att simma iväg. Så snabbt man bara kan. För Rip van Fischi kommer efter. Ja, och där nere har vi en charter shark så kommer vissa på de där fiskarna som ska följa efter oss. Så det var fortsätta simma. Fortsätt simma, ja, fortsätt simma. Och så är vi i mål!